Hej. Sällan har väl behovet av en medicinsk fakultet varit så synligt som nu. Hela världens hopp riktar sig mot medicinsk forskning och vad den kan åstadkomma. Det är forskare inom våra områden som ska ta oss från kris och oro till nystart och framtid. Det är ett stort ansvar som läggs på våra axlar, men det ger oss också nya möjligheter. Det breda vetenskapliga engagemang krisen väckt inom medicin och hälsa och långt bortanför det ger oss alla möjligheter att vara en viktig kraft för att få samhället på fötter igen när krisen är överstånden. Det går nu inte en dag utan att forskare inom medicin och hälsa ges en framträdande plats i medierna för att kommentera och bedöma eller att berätta om nya forskningsinitiativ. Det här måste förstås göras med stor försiktighet och förståelse för lyssnarna, tittarna eller läsarnas situation. Själv vill jag rekommendera er att lyssna på Vetenskapsradion på djupet. I en 20 minuter lång intervju porträtteras en man som under ett helt forskarliv hjälpt sjuka att fortsätta att andas och räddat liv. Och nu, 80 år gammal, är Björn Jonsson professor emeritus vid vår fakultet och innovatören bakom den moderna respiratorn, i full färd med att utveckla en respirator specifikt för covid-patienter. Det är en person att verkligen inspireras av. De personer som ska bära oss genom krisen här och nu är den sjukvårdspersonal vi utbildat och fortsätter att utbilda. Lunds universitet har i dagsläget inte fattat beslut om hur undervisningen ska ske efter sommaren. Men att vi ska fortsätta utbilda personal för vård, omsorg och forskning inom medicin och hälsa är självklart. I dagarna har vi gått ut med en uppmaning till våra studenter att fortsätta att visa hänsyn och att hålla distansen till varandra för att minska smittspridningen. Det här gäller självklart inte bara studenter. Det gäller oss alla. Det gör det möjligt för sjukvården att fortsätta ge alla som behöver det vård och rätt vård. Vid sidan av forskning och utbildning så är det något var och en av oss kan bidra med. Tack!